Bingolotto presenteras av Löfbergs Lila och ICA-kuriren. God dag då och mycket välkomna till Göteborg till säsongens näst sista Bingolotto. Nästa lördag har vi en jättefinal, en hel timmas extra sändningstid och en massa extra vinster. Men det återkommer vi till senare i programmet. Nu är det alltså den näst sista sändningen. Vi har sålt 2 540 000 brickor, det vill säga ungefär 76,5 miljoner. Och i den här värmen som vi har åtminstone i Västsverige och förmodligen i större delen av landet så är det fantastiskt bra. För idag sitter man ju kanske inte hemma vid tv-apparaten, åtminstone inte alla. Välkomna och lycka till. Och vi har ett helt gäng som står här som har vunnit bilar och husvagnar och allt möjligt. Vi börjar att presentera dem. En Opel Corsa, här har vi där. Lilian Eriksson från Skillinge. Sen har vi en Saab 9000 CS, det är Inger Jönsson Hammenhög. Och så har vi en lyckotavelvinnare som fick en Opel Sintra. Bengt Ola Svedlund från Umeå, med vilken jag hade sällskap ifrån Stockholm på ett flygplan som var en timme försenat idag. Men vi hann i alla fall, Bengt Olof, välkommen. Eller Bengt Ola, sen har vi färgfemma vinnare. Saab 900S, Hans Leander från Halmstad. Han vann också kläder för 5 000 och radio och tv för 25 000. Och så husvagnar. Här har vi först Yngve Forsberg från Munkfors, en Kaba ametist. Och kan ni tänka er, han har redan vunnit bilen. För 3,5 år sedan vann han en bil också, så nu har han både bil och husvagn. Grattis! Och sen har vi vidare husvagn Barbro Solvemark från Växjö, Lillemor Johansson från Borås och avslutningsvis Gunhild Andersson från Västerås, en Kaba ametist också. Och där har vi Berra också på kanten. Grattis, grattis! Och plötsligt så blev Berra Lotta och Lotta sprang bort till våra två julspelare. Lotta står i mitten där och ni förstår att till vänster om henne så står Iris Dahlén från Västra Frölunda som ska spela på dubbeljacken. Hon kan vinna 2,3 miljoner. Och Iris är före detta apotekstekniker och numera är hennes jättestora intresse Sommarlandet i Onsala. Välkommen och lycka till. Och så har vi på andra sidan en kille, Togge Skott heter han. Togge Skott, det är inte många som heter Skott, Togge, ifrån Södertälje. 34-åriga lagerarbetare på Saab i Södertälje som gillar frimärke och idrott. Frimärke och idrott. Lycka till, han ska spela på Superchansen. Och så hörde ni från Stockholm vad vi hade för orkester idag. Idag har vi nämligen Kate Elvins orkester. De ska ackompanjera Stefan Borsch. Och nu ska vi börja med en sån där melodi som alla känner igen. En av de absolut godaste låtarna som finns. Lyssna! Vid en liten fiskehamn fanns en liten restaurang. Och vid ett av de små borden satt ett par i svärmeri. Och de älskade varann och krama hårt hans hand. Nu de båda funnit lyckan och två hjärtan stod i brand. Till musikens ljuva toner bjöd han henne upp till dans. Skrattade jag med dig just nu inget annat fanns än en man från stora haven som nu åter nått sin hand och som träffat en han älskar på en liten restaurang. Vid en liten fiskehamn fanns en liten vacker strand där de båda sakta vandrar tätt intill i svärmeri. Och från månens silversken där den ljumma vinden ved gav han henne av sitt kyssen och till tårar tog har med. Och när morgonsyna lyste sakta vårt hus till det ut var på strand stod denna älskar och av honom tog farväl.
Men från hennes svarta ögon stora tårar tillhör ner. Nu hon åter ensam vandrar ut i minnet av hon ser. Fanns en liten restaurang och i ett av de små borden satt en ensam flicka kvar och hon väntade sin man som nu borden åt sin hand. Men hon väntade förgäves ty han kom ner i land. Då den mörka tysta vatten styrde han sin långa färd till den vem som honom väntar till en plats vid hemmets färd. Men av stora vågors krafter drogs den lilla båten ner. Då den mörka tysta vatten seglar båten av den mörka tysta vatten seglar båten aldrig ner. På den mörka tysta vatten seglar båten aldrig ner. Tack så mycket. Vid en liten fiskehamn, den känner vi igen allesammans. Välkomna. Tack. Det sitter två flickor och en kille där borta i fåtöljen. Först har vi här nu Kerstin Olsson från Starby. Var ligger Starby? En mil öster om Ängelholm. Mm, Ängelholm i Skåne. Mm. Ja. Hur många bor det i Starby? Ja. Mellan 250 och 300. Det finns några skåningar där i publiken. Ja. Det är lite tafatta applåder där. Det är någon bussresa där, ser du. När du nu i lokets soffa sitter har du chans att vinna en massa glitter. Men du kan också vinna Merra. Hälsa både Lotta och Berra. Varsågod. Tack. Tack så då. Välkommen. Tack, tack. Och sen har vi Ingeborg Ottosson från Helsingborg. Ja. Inte så långt ifrån Ängelholm. Nej. Nu jublar de våldsamt här. Du bor mitt i stan. Ja, det gör jag. Ja. Är det så då att man pendlar över till Helsingör på andra sidan? Någon gång. Det är någon gång. Ja. Som en liten tur sådär. Ja, det gör man. Ja. Vi har så fint inne i Helsingborg, så det räcker. Med tåget från Helsingborg till Bingolott i Göteborg. En härlig lillsemester som lokets gäster. Och sedan välja en låda, varför inte en resa för er båda. Lycka till, Ulla och Stig. Tack. Vilka är det? Ulla och Stig? Det är min sons svärföräldrar. Ja. Och guben har du med dig? Han sitter med bland publiken någonstans. Ja. Och sen har vi en kille här, Jörgen Dahl från Töcksfors i Värmland. Välkommen, Jörgen. Tack. Värmlänningar också. Orkestern också. Men du bor inte i Töcksfors nu? Nej, i Torsby bor jag. Jag går på skidgymnasiet där. Han går i skidgymnasiet i Torsby. Och är en riktigt bra skidåkare, har förstått. För det kommer, du har ett litet telegram här ifrån kompisarna där uppe. Aha. Svenska mästare i klubben, va? Ja. När var det? Två år sedan. Två år sedan. Och det var? Vilken distans? Och... Det var lag. Lagtävling? Ja. Ja. Så blev vi tvåa på stafetten. Där. Hur gammal är du? 20. Tycker du att det är någonting att satsa ordentligt på framöver och bli Sveriges bästa skidåkare? Ja. Det är något visst, du? Ja, det är att följa en skidtävling i tv, det är lite speciellt med de här sekunderna som rullar och så. Men på senare tid har det varit så där med svenskar, va? Vad säger du? Ja, det har gått lite trögt nu på slutet, men det är väl så, generationsväxling och så. Ja. Så kommer vi tillbaka ordentligt, ja. När du får gå färdig i skolan, då jäklar, ska norrmännen sitta där. Då blir de kvarsittare. Grattis Jörgen och lycka till. Vi håller tummarna för dig. Hälsningar, mamma, pappa och Henrik, mormor och morfar, farmor och farfar. Där har du stöd. Ja. Varsågod och lycka till. Tackar. Varsågoda och välkomna. Och nu förstår ni, kommer Berra. Och förra veckan så sökte vi ett namn som det blev det ordet. Det var ju Elvy som hade namnsdag förra lördagen. Och då godkänner vi också Levi, om nu någon skulle ha skrivit det. Alla barn mellan 0 och 12 år får vara med. Nu ska vi dra högvinsterna. Först då resa till Legoland tillsammans med syskon och mamma och pappa och allt vad det är. Två sådana ska vi dra. Välkommen Berra. Välkommen. Kan du börja dra ett kort där så drar jag ett här. Vi drar varsitt kort nu. Vilka som ska få åka till Legoland i Danmark. Och Berra är fruktansvärt nervös att han har dragit fel.
Här har vi Elinor och Lukas Hanell, Majgatan 18 i Tranås, som är 4 och 1 år. De ska till Danmark. Och jag drog Jennifer Ringqvist, Sankt Persgatan 7 i Skara, som är 6 år. Jaså? Ja, ropa en. Nu ska vi se vem som får bilen. Vem vinner bilen? Berra har dragit redan kortet. Här kommer det. Och här står det André och Alexandra Söderberg. Berra är väldigt nervös. Ta Berra där. Pusselgatan står det väl 24 i Borlänge. 6 och 5 år. Grattis till bilen, kan ni dela. Och så 2 cyklar. Kedjelösa cyklar. Jag drar den här framme. Och du har redan dragit. Här har vi Berras kort redan. Här jag tar bägge 2. Här har vi Petra och Pontus Hjalmarsson. Södra Vallgatan 4 i Helsingborg. 10 och 8 år. Och sen har vi då dragit också Amanda och Andrea Gidgård, Hökmossevägen 23 i Hägersten, som är 2 år och 11 månader samt 5 månader. De ska ut och cykla de 2. Gratulerar, gratulerar. Och imorgon så tittar ni. Tack så mycket, Berra. Tack, tack. Hej då. Imorgon så ska vi alltså titta i dragningslistan då klockan 11.20. 150 nya vinnare. Bingo Berra, Bingo Lotta, hjälm, t-shirt och mössa, kepsen, ska man då vinna 30 av varje. Och nästa vecka förresten, nästa vecka förstår du, då är det 10 extra sådana här BMX-cyklar. 10 extra cyklar, för då är det final även i Bingobära-tävlingen. Titta där, ska ni se. Och alla som får vara med i tävlingen, det är ju som vanligt då alla barn mellan 0 och 12 år. Och man skickar in sådana här förtryckta brevkort och vykort, så har man ju alla chanser. Det billiga så, det kostar 4 och 13 styck bara. Det är sån här, förstår du, där kom det en bingobära 40977 i adressen. Och ifall man skickar ett vanligt vykort måste ni ju skriva det och sätta på ett frimärke. Nu drar vi igång dagens tävling. Här kommer första bokstaven i ordet. Bingobära kommer farande här nu med. Ja, farande och farande. Elefanten kommer med ett L som är Ludvig. Ett L som är Ludvig. Mitt på bordet är bland de fina barnen där som gärna får vara med i tävlingen. För de var mellan 0 och 12 år, de som han passerade där. På tal om nästa vecka, det är ju inte bara final för barnen, det är ju också för oss andra också. Nästa vecka, förstår ni, 1 timmas längre sändningstid och extra vinster. 50 extra bilar. 75 gånger 100 000, där är bilarna. Och så tar vi 75 gånger 100 000. 100 gånger 25 000. 200 gånger 10 000. Och 40 Västindienkryssningar. Allt detta extra, det är final nästa vecka, pass på. Köp lotter i tid, för det blir en sån här brakfinal med hur mycket som helst, det är jag säkra. Vi har Lasse Berghagen på scen, underhållare. Och vi har Mats Pålsson, sommartrubaduren tillsammans med en stor symfoniorkester. Somrigt som bara den blir, det missa inte det. Nu ska vi spela ettans bingo. Hög tid att spela ettans bingo. Fram med brickorna, och det är alltså den vänstra lila brickan det gäller. Vi spelar en rad 100 kronor och vi har som vanligt då lådor och tavla. Första numret kommer här. Bertil 14, 1-4. Gustav 50, 5-0. Niklas 40, 4-0. Niklas 43, 4-3. Niklas 32, 3-2. Bertil 5, nummer 5. Bertil 1, nummer 1. Ivar 17, 1-7. Sitter svenska mästaren i skidor. Olof 63,
63. Och så fort ni får bingo så ringer ni, det vet ni. Och det är datorn som avgör om man ska komma fram. Bertil 15 15 0718 110 07. Olof 65 65. Olof 67 67. Niklas 44 44. Olof 73 73. Gustav 57 57. Det var en som satt i halsen här. Gustav 56 56. Gustav 51 51. Åländska flaggan, va? Ivar 24 24. Ivar 22 22. Fick du bingo? Eller har Kerstin fått bingo också bredvid mig här? Ivar 18 18. Bingo! Där var det bingo. Och det var det alltså tillräckligt många runt om i Sverige som har fått en rad. Och Kerstin är en av dem som har fått 100 kronor på en rad. Gratulerar. Bara hämta ut kontanta pengar i vilken affär som helst som säljer bingolottobrickor till lördagar. Just det. Hallå? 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 Vem är du? Jag heter Margareta Lundqvist och bor i Södra Sunderbyn. Mycket välkommen. Tack ska du ha. Vad sa du att du bodde i? Södra Sunderbyn. Det ligger 1,5 mil norr om Luleå. Det gjorde jag. Herregud, jag var i Luleå i morse, du. Jaha. Jag var där igår och reste med ett flygplan 6:15. Lappland, nej. Jo, är det Norrbotten eller Lappland? Norrbotten. Norrbotten, ja. Åkerbärsblomman. Åkerbär ska vi ha naturligtvis. Varsågod och väl. R-I-N eller G? G. Gustav. Hemlig låda. Du, ni hade nästan ingen snö alls där uppe kvar ju. Nej, ingenting just nu. Det är helt borta. Ja. Det är du glad för? Det är jag. Att det ska bli lite vår nu och myggorna kommer så småningom. Ja, precis. Ja. Vad ska du ha för nummer? Ja, jag ska ha nummer 8. Nummer 8, ja. Du, hur lång tid är det kvar innan det blir ljust hela dygnet om där uppe? Ja, det var en bra fråga. Det är väl några timmar fortfarande på natten när det är mörkt, va? Ja, det är det nog. Men det är inte många. Nej. Det kommer nu. Nu kommer 8. Ja. Dator du, Margareta. Tack så mycket. Ja. Du har vunnit en komplett multimediadator du, som är mycket enkel att använda och det krävs nog. Och med den här datorn så följer en laserskrivare. Totala värdet drygt 16 000 kronor. Är du intresserad av datorer? Ja, vi har precis fått hem en ny dator igår så att... Ja, ja. Men då går det alltid bra att komplettera på något sätt. Det är ju alltid trevligt att du var intresserad i alla fall så du visste ja, vad det handlade precis. Om. Gratulerar. Jag blir intresserad. Tack så bra. Hej då. Hej. Hallå? Hallå, ja. Vem är du? Sune Hallberg. Från? Bredaryd. Småland. Bredaryd i Småland. Välkommen. Bredaryd sa du, va? Ja. Jajamän. Mycket välkommen. R, I eller N? N. Niklas? Niklas. En lyckotavla du, Sune. Tack. Ska du berätta för dem som inte känner till i vilken större stad är Bredaryd närmast till? Värnamo. Värnamo.
i Värnamo. Här har vi, ser du, Signe Lindbom från Vässigebro som är konstnär och hon sitter i bild där. Och här har vi målat då jättefin Hallandskusten, det passar ju bra. Blåsippor. Och så här nere har vi bäck i vårskru, den röda. Ska du ha den blå, den gröna eller den röda? Den gröna. Du vill ha blåsipporna. Blåsippsbacke, det är härligt. Tack. Du. Har du några blåsippor i Bredaryd? Ja då. Ska du ha 100 000 istället? Vi vänder tavlan. Vi vänder tavlan. Nu kommer den. En Saab 9000 CS. Extra utrustad Cayenne röd, värde 215 800 kronor, Sune. Tack ja, för det. Och du är mycket tack. Välkommen hit nästa vecka till finalen. Tack. Grattis. Tack. Hej då. Hej. Hallå? Ja, hejsan. Det här var Britt Nilsson, Västervik. Från? Från Västervik. Västervik? Alltså Västervik, det får jag säga, är den stan i Sverige som har mest tur utav alla. Ja, det har jag. Oerhört fint telefonsystem måste ni ha där. Och datorn ligger bra, ni ligger bra till hos datorn. Ja, precis. Jag tycker vi har Västervik var och varannan vecka. Ja, jag hade en gammal jobbarkompis som var hos dig här om veckan och hämtade en bil. Det också, ja. Du ser. Och nu ska du välja en låda. Ja. Vilken? Jag tar nummer 7. Nummer 7? Ja. Ja. Nummer 7. Säger du 7 eller 7? 7. 7 mitt emellan, sådär. Ja. Mm. Jag tror att kommunen i Västervik kommer att få bygga ut det här, för att många kommer att flytta till Västervik nu när de hör att det kommer så mycket telefonsamtal därifrån. Ja, det är så fint där nere också för det. Ja, det är jättefint. Särskilt nu när det är vår. Det är ju lite vår- och sommarstad, det får man väl säga. Ja, jo, det är det. Ja. Absolut. Nu kommer 7. Ja, tack. Bensin med mera. Ja, tack. Och det är alltså ett kontokort med 5000 kronor som du redan har vunnit. Och det finns ju inte bara bensin utan det finns ju annat också. Du vet hur du ser ju här. Ja, just det. Frukt och mat och blommor och allt vad det är för någonting. Ja. Och sen ska du också få bättra på det med en resa för 2 till Oslo, till Budapest eller 10 000 till. Det låter bra det. Vi ser vad det blir. Hjulet rullar. Och du ska ge dig iväg till Budapest. Ja, vad härligt. Det var väl fantastiskt. Ja, det blev en resa till Ungerns huvudstad Budapest under en weekend. Klassiska bad och slottsbesök på programmet, liksom allt annat. Värde 18 000. Oj. Och ni åker i samlad grupp där, så det blir fantastiskt fint. Ja, det ska bli kul. Gratulerar. Tack ska du ha. Hej då. Tack, hej. Hallå? Hallå? Ja, hallå. Vem är du? Vem är du? Hallå. Ja, säg, vem är du? Ja, det är Marta Fornerud från Ludvika. Hej på dig, Marta. Ja. Hej du. Från Dalarna. Ja. Du trodde inte det var det jag pratade med riktigt där i början? Ja. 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 Hur har du det? Jo, jag har det bra. Det är vackert väder här. Det är vackert väder, ja. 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 Ska du välja ett nummer på din låda först här? Ja, då tar jag väl nummer 2. Nummer 2, ja. Vad har du gjort idag? Jag var ute och solade mig. Ja, har du suttit i trädgården eller suttit vid husväggen eller var du suttit? Nej, det har varit fest i parken här i Ludvika idag. Har du varit fest i parken? Ja. Vilka var det då? Var det några spännande artister eller? Ja. Vilka var det? Ja, det var pensionärernas fest. Ja, pensionärerna var där och sjöng. Mm. Vad sjöng de för bit? Ja. Sjöng ni något? Ja, vi sjöng många vårsäsonger. Ja, nu är våren här. Ja. Ja. Vad tycker du om den här första biten i en liten fiskehamn som framfördes här förut? Vadå? Vad tyckte du om den fina biten i en liten fiskehamn vi hörde förut? Ja, då, det tycker jag om, ja. Den tycker vi om, ja. Det är bra. Det var vackert. Tänk om du hade sagt det, vill jag inte höra. Mm. Nu ska vi se, nu vänder vi. Ja. En resa, Marta. Ja, tack, ja. Ska vi se var du hamnar? Jag vill så gärna ut och resa. Jajamän. Nu ska vi slå på hjulet och se var du hamnar. Ja. När var du ute senast? Ja, det är 3 år sedan. Då, ja, jag har rest så mycket. Många, många länder har jag åkt i. Har du varit många länder, ja? I 20 länder. I 20 länder? Ja. Nu ska vi se var du ska denna gången. Ja. Det blir väl det gamla vanliga Napajagoya eller vad det heter. Ja. Jag tycker alla resmål heter det här. Nu ska vi se. Åh, vad spännande. Du ska till Blue Village Bahia Feliz. Vad är det? Det ska vi snart se.
Blåvittigt. Kanarieöarna du. Ja. Kanarieöarna och sola dig. Ja, det är jätteskönt. Jag var där. Två personer. Gratulerar. Hej med dig, Marta. Men tack, det var väl bra. Hej då. Hej då, hej då. Det var fint. Nu ska vi se. Vad ska vi ta för låda nu där borta till Ängelholmstösen Kerstin? Nummer 12. Nummer 12. Nummer 12. En presskrage tar vi till en skånska. Tittar du på tvn framför dig så ser du precis vad du vinner. Här kommer det. Hästen, Kerstin. Hästen, du. Och det betyder, jag ska först berätta att du är väldigt intresserad av hästar, va? Ja, ja. Ja, väldigt. Stjärntravare, den fina boken har du vunnit. Och så ska vi se hur det gick den här gången. För nu var det ju alltså så att i onsdag så var Magic's Hero L som kördes av Thomas Lönn, bingolottohäst. Och Örjan Andersson med fru stod bredvid mig och hade chans att vinna 245 000. Nu ska vi se hur det gick. Han leder här på innerspåret. Och där står Örjan och frugan. Titta nu ska ni se. Och vinner hästen så vinner de 245. Nu kommer det in utvändigt där. Oj, oj, oj. Nej. 1000 kronor. Hästen vann. Ja. Ja. Oh, ja. Ja, sen efter. Vi behöver inte säga mer tror jag. Absolut inte. 245 000 kronor till Thomas Lönn med fru. Eller till Örjan Andersson från Sollefteå med fru. Och det betyder att potten alltså nu är 0 kronor. Men din häst är den här ser du. Titta nu på hästen. Titta här, Wonderful heter den. Körs av Åke Svanstedt. Åke Svanstedt är han som kör och tränar Sogin också. Det är elitloppet nästa söndag imorgon. Nästa söndag är det fantastiskt. Men redan på onsdag så ska den här hästen tävla. Och den har startnummer 2 i sista V5 och vinner hästen vinner du 50 000. Du ska flyga från Skåne upp till Stockholm. Du ska bo på lyxhotell. Du ska äta fint på restaurangen. Du ska dela ut priser. Där och du ska förmodligen hämta 50 000 också. Och du och jag ska träffas på Solvalla igen. Välkommen. Tack. Välkommen. Och nu ska vi titta på första sidan. Nu handlar det om lyckonummer. Det här kan man vinna. Ja, nu har du chansen att vinna 1000 kronor smycken och klockor. Och våren är ju uppvaktningarnas tid. Och varför inte uppvakta någon med en elegant klocka? Eller ett jättevackert smycke? Konfirmation, examen, dop, bröllop, mors dag. Ja, tillfällen är många. Och du hittar säkert något som passar. Du har 110 butiker att välja på från Luleå i norr till Trelleborg i söder. Lycka till! Vi ska då se vilka som vinner 1000 kronor guld och silver. Det gäller att ha de fyra sista siffrorna i lottnumret på första sidan. Oavsett serie så vinner man detta. Här kommer första. Om ni har en lott som slutar på 4280 eller 5110 eller 1814 eller 1646 eller 0681. Har ni något av de fyrsiffriga eller någon av de fyrsiffriga slutkombinationerna har ni vunnit 1000 kronor guld och silver. Skicka in första sidan till Göteborg. Ju fortare ni skickar den till oss ju fortare får ni vinsten självklart. Från guld till guld. Guldchansen. Ni är väl med i alla de här utlottningarna. Missa inte nästa vecka nu. Det börjar dra ihop sig. Ni har ju chans att skicka dagens och så naturligtvis också i den sista omgången. Om man är hemma nu har man alltså stora möjligheter att ta hem hela guldchansen. Men är man inte hemma så ringer vi upp en ny. Här krävs det att någon är hemma och svarar. Och imorgon i dragningslistan så är det 10 som vinner 1000 kronor bensin. Har vi någon signal i taket eller? 4372. Hallå, är det Rune? Ja, det är Rune, det är du. Hej du. Rune Ekengren, var bor du? Nej, jag bor i Arnö vid Malmö. Jajamän. Jag är i sommarstugan i Östraby. Det är du, ja. I Hörby. Som också ligger i Skåne i Hörby. Ja, visst. Jajamän. Nu har du vunnit guldchansen, Rune. Jättebra. Och nu får vi se. Du vet hur det går till. Ja då. 9 stycken nummer. Du ska säga 2. Du får det som är på baksidan. Och här uppe A, B och C 10, 20 eller 30 000. Ja. Och bakom ett av de här numren står det guldchansen. Då får du alltihop. Vad tar du? Då chansar jag på guldchansen. Nummer 4. Ja. Nummer 4. Där vann du en gasolgrill. Jaha. Då tar jag nummer 8. 8 också. Där vann du en bilstereo med CD-spelare. Det var som tusan. Ja. Är du göteborgare från början? Nej,
nära på. Boråsare. Boråsare, ja. Det gulsvarta, gänget. Älvsborg går bra nu, ja, du. Ja, just det. Aj, aj, aj. Ja, de har ju varit bra länge, men ja, de blir men... ännu. Ja, visst. Här har du gasolgrillen och bilstereo. Nu ska du få 10, 20 eller 30 000. A, ja. B eller C? Då tar vi B. Bertil. 10 000, du. Det var som tur. Ja, du var lite ödmjuk där, det får jag säga. Ja, det var jag. Men det är inte dåligt. 10 000 gasolgrill och bilstereo. Det tackar jag för. Hej då. Jättebra, tack. Hej då. Hej då. Vi ska nu lotta ut de första utav våra extra båtar. Båtar. Här ska ni se. 4,25 meter stor båt med 6 hästkrafter saktesnurra värd 31 000 kronor. Vi ska lotta ut 20 stycken. Här kommer nu de 10 första. Först de 5 första. Serienummer. 1823. Lottnummer. 12 802. Såld i Falun. Serienummer. 1824. Lottnummer. 50 000 48 såld i Kalmar. Serienummer 1840 och lottnummer 29 602 såld i Västerås. Serienummer 1848, lottnummer 58 389 Karlskrona. Och serienummer 1867, lottnummer 20 912 såld i Hedemora. I Hedemora. Här kommer 5 till. 5 båtar omgående. Bara titta på lottnummer och serie. Här kommer serienummer. 1828 lottnummer. 10 624 Ambjörnarp. Serienummer. 1860. Just det, ja. Lottnummer. 49 115 Kristinehamn. Serienummer 1867 lottnummer 17 635 i Vrigstad. Serienummer 1865 lottnummer 37 947 Ekerö i Stockholm. Serienummer 1863 lottnummer 52 624 såld i Borås. Över till scenen igen, till Stefan Borgs med den fina orkestern. Lite för sent. Och därför står jag här igen, utan att fatta vad jag sett och vad jag gjort. Lite för sent att förstå det, men jag vet att sanningen är att ett ord kan ändra allt så väldigt fort. Lite för sent har gått nu, hur ska jag få dig känna om vad är min frihet värd och vem kan ge mig svar? Lite för sent har förstått nu att det är det jag vill gå om. Lite för sent och därför står jag ensam kvar. Och att jag ser att jag hörde påminner om dig. Jag saknar dig fast än jag nog inte vill. Jag ser din bild, vad jag än gör så står du framför mig. Om bara du stannat här lite till. Lite för sent, men nu kan jag ta lugnt en annan gång. Vet vad man har, men aldrig vad man en gång får. Lite för sent, och vad vann jag? Ensamheten här, den vill nog bli rätt svår. Och om jag fick en enda chans att möta dig igen, förklara sånt som blev så dumt och fel. Men jag förstår att det väl kommer dröja länge än, innan den känslan kan kännas till. Lite för sent, du har gått nu, hur ska jag få dig vända om? Vad blir min frihet där?
vet, har förstått nu, ja, det är det jag vill ha på. Lite för sent och därför står jag ensam kvar. Lite för sent och därför står jag ensam kvar. Ja, lite för sent och därför står jag ensam kvar. Tack så mycket, Stefan Borg, tillsammans med Kate Elvins orkester från Grums. Lite för sent? Nej, inte alls. Precis i rättan tid. Andra bokstaven i bingobärarebusen kommer här. J som i Johan. J som i Johan ska vara med också. Nu har ni två bokstäver, det kommer två till för att det ska bli komplett ord här. Nu ska vi spela tvåans bingo, det är den gula det. Och det är som vanligt 100 kronor och lådor och tavla. Här kommer det första numret. Niklas 31. Niklas 40, 4-0. Bertil 15, 1-5. Gustav 54, 5-4. Niklas 44, 4-4. Ivar 27, 2-7. Bertil 2, nummer 2. Gustav 49, 4-9. Gustav 55, 5-5. Titta på bingobärare så får jag glömma årnumren här. Ivar 29, 2-9. Det var den, ja. Olof 68, 6-8. Gustav 60, 6-0. Ivar 19, 1-9. Ivar 20, 2-0. Bertil 12, 1-2. Niklas 36, 3-6. Olof 64, 6-4. Bertil 1, nummer 1.
Gustav 46, 46. Gustav 59, 59. Gustav 57, 57. Gustav igen, 50, 50. Bingo! Där var det bingo. 22 rop. Alla som har fått en rad, 100 kronor. Bockar och gratulerar. Hallå? Hallå? Ja, hallå, hallå. Vem är du? Jo, hej, jag är Åke. Åke? Åkerström. Från? Från Sollefteå, men jag är i Köping nu. Jaha. Ska vi ta en Ångermanlandsblomma eller ska vi ta en Västmanlandsblomma? Ta en styrmorsviol. Vi tar en styrmorsviol, ja, Ångermanland. En jättevacker blomma, du. Ja, det är det. R-I-N eller G? La du på? Nej. Oh. Vad ska vi ha? Jag tar... Hallå? Ja? G. Oh. Vad tog du? E? Gustav. Gustav, ja. En hemlig låda, Åke. Ja, tack. Varsågod, välj ett nummer. Nummer 14. 14 ska du ha. Vem är du att hälsa på i Köping? Min far och min mor. De bor där? Ja. Är de uppifrån också eller är det du som har flyttat uppåt? Jag har flyttat upp, men de är där uppifrån och flyttade ner. Sen flyttade jag upp. Jaha. När de kom dit så flyttade du därifrån. När de flyttade upp så flyttade du därifrån. Ja, du höll på så där. Ungefär så. Ja. Sollefteå, det var ju de som vann hästen ifrån. Ni har lite tur då där uppe, du. Ja, ibland så har vi det. Ja, visst. Nu kommer 14. Ja, tack. Du, Niporna stad, Sollefteå. Ja, det är en vacker stad. Ja. Du vet att den kallas för Sea. Ja då. Jajamän. Det fick jag lära mig onsdags. Nu kommer 14. Ja, tack. En flugfångare. Ja, vi behöver myggfångare. En myggfångare, ja. Nu kan du leva flugflitser under flera år framåt. Du har vunnit den ekologiska flugfångaren som ser här, som fungerar som och som befriar dig och din familj från besvärande flugor. Ja. Och den här förbaskade tsetseflugan som finns någonstans i världen, det är ju den farligaste flugan, vet du, den som är väldigt... Vad skulle du vilja åka och titta var den finns någonstans? Ja, jag tror jag... Afrika. Alltså du vill till Afrika? Ja. Ja. Annars kan du kolla, det är ju många som har åkt dit nu och kollat. Du kanske vill kolla någon annanstans? Ja, så kan man kolla i Australien. Ja, du får ju åka och titta. Ja, men ska vi åka till Australien och titta på en dag? Ska du det? Ja, vi gör det. Okej, två personer till Australien. Ja, men tack så mycket. Nu får du dit och kontrollera om det finns någon fluga där. Ja, men tack så mycket. Ja. Nu får du se om det finns någon. Du ska rapportera när du kommer hem sen. Fanns den eller fanns den inte? Ja, det ska jag göra. Gratulerar. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Hej. Hallå? Hallå, ja. Vem är du? Ingrid. Från? Trelleborg. Trelleborg i Skåne. Välkommen. Tack. Prästkragen. R, I eller G? R eller N? I tar vi. Ivar. En hemlig låda. Ingrid, varsågod och välj. Nummer sju har gått, ser du. Ja, nummer sex. Nummer sex, ja, den är väl läcker här, ser du. Har ni varmt där nere idag? Ja, det har varit soligt fint, ja. Vad är det, 22 grader? Inte här nere vid sjön. Nej, det blir ju alltid vid kusten, det är lite lurigare. Nu kommer den. En gräsklippare, Ingrid. Bor du... Titta, ska du se. Den ser väl check ut. Du har vunnit den här stora stiga. Du behöver stiga ut på gräsmattan. Behöver du inte göra. Du kan sitta fast och köra, du. Ja, det blir bra. Har du någon bra trädgård? Ja, den är inte så stor så vi behöver en sån stor. Du behöver ingen riktig sån, nej. Men vill du ha en sån, annars får du välja någonting annat för 17 900 kronor. För det är värdet på den. Det finns ju andra grejer som hänger ihop med det här. Ja, tack. Gratulerar. Tack för det. Hej då. Hej. Hallå?
Hallå, ja. Vem är du? Göte Svensson. Från? Landvetter. Från Landvetter utanför Göteborg? Det stämmer det, du. Välkommen, Göte. Tackar, tackar. En ljungblomma tar vi till dig. R eller N? Jag tar R. R. Mm. En hemlig låda. Vad har du? Ja. Vad tar du? Nummer 11. 11 ska du ha. Vad har du gjort idag då? Ja, inget särskilt. Varit ute i solen bara. Ja, du har en trädgård att gå ut i. Stämmer gott det nu. Det har du? Jajamensan. Jajamän. Mm. Ska vi säga att de som inte känner till var Landvetter ligger, de ligger alltså ifrån Göteborg? 2 mil. Österut. Mot Borås. Ja. Ja, nu kommer 11. Tack så du ha. Chokladgodis. Ja, ja. Va? Ja, ja, det är lämpligt. 20 kilo av Sveriges mest sålda chokladgodispåse. Ja, ja. Det sportiga godiset. Ja, tack. Men dessutom ska du få en resa för 2 personer, ser du. Ja, men det är inte dumt. Är du intresserad av idrott? Nej. Du är inte så väldigt intresserad av det, nej. Nej. Men du är intresserad av teater och show, eller vad är dina mesta intressen? Ja, jag vet faktiskt inte vad man ska säga om det. Det är inte så mycket egentligen. Nej, titta på kända byggnader och så. Ja, det är ja. Så du ska nämligen åka till New York. Där du ska vara 1 vecka, 2 personer och kolla precis vad som finns där. Du skojar alla inte? Nej. 2 personer till New York och så 20 kilo godis. Ja, det var inte dåligt. Gratulerar. Tack så du har. Hej med dig, Göte. Hej. Hallå? Hallå. Vem är detta? Karin Bard, Akalla. Karin Bard från Akalla i Uppland. Ja. Välkommen. Kungsängs Liljan. Och du har lite tur, Karin. Ja, jag märker det. Det är Niklas kvar här. Ja. Lyckotavla. Fint. Lyckotavla. Och vi har den blåa Hallandskusten och vi har den röda bäck i Vårskrud. Den röda vill jag ha. Det är med vitsippor och lite sånt där. Ja. Du, Bard, är det ett vanligt namn? Ja, det härstammar från Värmland. Ja, gör alla bardarna det eller är det så att det finns olika grenar? Nej, alla kommer från Värmland. Det fanns en väldigt bra handbollsspelare en gång i tiden som heter Bengt Bard. Jag tror han spelar i södra Sverige, Malmö, Kristianstad. Den känner du inte? Nej, det gör jag inte. Nej, du har aldrig spelat handboll? Nej, bowling. Bowling? Ja. Ja. Är du med fortfarande? Jag spelar fortfarande. Vad heter laget? BK Amazonerna. Hur går det för er? Det går bra. Vi ligger i 2:an i Allsvenskan. Ja. Stockholmsserien. Det är fantastiskt roligt med bowling. Alla kan vara med. Alla åldrar du. Ja. Från liten till väldigt gammal. Ja, det. Handikappad också. Jajamän. Nu kommer 100 000. Nej, tack. Jag tar tavlan. Du tar tavlan. Stjärnhjulet. Stjärnhjulet, du. Ja. Och det är lite spel det. Ja. Stjärnhjulet har kommit fram med. Det är 3 olika färger. Och här gäller det att få samma färger. Så länge du får det får du behålla. Och får du stjärnan får du alltihop innan med en färg. Det ger sig. Jag slår först. Ja. Det finns bilar på alla. Vi håller tummarna för det nu först. Stjärnhjulet. Här kommer stjärnan. Stanna där nu då. 100 000 kronor mat. Ja, tack för det. Det var ju en bra början. Det var en jättebra början. Får du blå eller stjärna så får du behålla grejer här. Ja, tack. Fortfarande gäller det blå eller stjärna. 100 000 mat har du. En Opel Astra GL Kombi. Har du tur kan du vinna 25 000 till, men det är väl inte mycket att ha nu, va? Nej. 100 000 mat i en Opel Astra och så ska jag stanna på 25 där då. Det gör den inte. Men det kan komma på Opel Astra igen, då fortsätter vi att slå en gång. Ja, då slår vi en gång till, ser du? Ja. När du får samma. Ja, säger du. Ja, nu ska vi se. Nu kan det bli 25 här. Ja! Tack så mycket. Du tog hela rubbet. Härligt. 25 000, 100 000 mat, en Opel Astra Kombi och mycket välkommen hit nästa vecka och hämta bilen. Ja, tack för det. Hej då. Hej med dig. Hej. Ingeborg. Nummer 9. Nummer 9 ska Ingeborg ha. En ny skånska ska vi ta, en prästkrage. Och du har tv:n framför dig. Och här kommer den. Tandvård. Tandvård du. Kan du göra så för vi ser hur tänderna ser ut?
Om du behöver, nej. Jo, men det var en liten glugg där du. Du har vunnit tandvård för 6 000 för dig och din familj. Och tandläkaren väljer du själv. Och skulle inte summan räcka så ska du tala med tandläkaren om den nya tandvårdskrediten, ser du. Titta vad snäll sköterskan ser ut. Va? Ja. Och sen kan vi lova något mer, för du ska också få åka och titta om det är sant att de på Island har de friskaste tänderna. Två personer i en weekendresa till Sagön i Island också. Gratulerar. Tack. Grattis. Lyckonummer 1000 kronor, det här kan man vinna. Ja, nu gäller det 1000 kronor mat. De stora stjärnorna ska fylla sina skafferier, liksom de små som gärna gör som sina idoler. Och titta här, Micke Nilsson som vanligt i kassan. Men en liten Micke Nilsson finns där också. Och något som tillhör fotbollen, det är smutsiga kläder. Men som väl är, blir de snabbt rena och fina igen. Grattis, 1000 kronor. Fyra sista siffrorna, 1000 kronor mat. Här kommer första fyrsiffra slutnumret som är det. 3641. Andra. 7077. Tredje. 7615. Fjärde. 6898. Och femte och sista. 5027. Har ni något av de fem fyrsiffriga slutnumren, skicka in det till oss. Ni får presentkortet ju snabbare ni skickar hit. Om adressen står på baksidan av första sidan, inga problem. Alldeles strax lite uppehåll nu på 20-25 minuter. Sen kommer vi tillbaka till andra delen. Nu ska Dag Myhrer sjunga ifrån orkestern. Sjunga den sista låten i första delen här. Störst av allt. Vi hörs igen. På en strand och tankarna nå med hos dig. Jag känner din närhet, din värme och kärlek för mig. Och blicken som du gav och dina ögon som var blå. Jag glömmer dig aldrig och det fina vi hade vid på. Störst av allt ändå kärleken, den lämnar aldrig mig. För du ska veta du min kära, jag kommer alltid minnas dig. Störst av allt ändå kärleken, och det var du min vän. Jag kommer aldrig någonsin älska någon som jag älskar dig. Jag ser dig framför mig. Du skrattar och du säger hej. Jag blundar och tänker om du ändå vore hos mig. Den kärlek som du gav, den kommer alltid finnas kvar. Jag kommer att längta efter dig i alla dagar. Störst av allt ändå kärleken, den lämnar aldrig mig. Bingolotto presenteras av ICA-Kuriren och Löfbergs Lila. Bingolotto presenteras av Löfbergs Lila och ICA-Kuriren. Mycket, mycket välkomna tillbaka till andra delen av den näst sista sändningen i Bingolotto. Stor final nästa vecka, men nu har det ju spekulerats i tidningarna och lite av varje under flera månader här. Hur blir det till hösten? Vem ska leda Bingolotto till hösten? Och nu har det varit många bud och många som har blivit tillfrågade. Och det är klart att nu har jag två stycken vågskålar där. I den ligger det några stycken där. Och i den här ligger alla spelare runt om i Sverige och alla små föreningar. Och vem väger tyngst? Och nu har jag ändå beslutat med här på slutet att den där väger tyngst. Så jag fortsätter till hösten också med Bingolotto.
Och de som ligger i den vågskålen, det räcker ju om de vet vilka som är i den vågskålen. Vi ses till hösten igen. Nu ska vi spela. Ja. Va? Nu är det dubbeljacken. Här står Iris Dahlén. Ja. Plus Marianne som är dotter och sonen Anders och Marianne har med sig sin sambo också som heter? Kjell. Kjell. Och där står Levi. Järv, inte Olsson som hette förut, men han bytt namn till Järv. Nu trycker vi. Och det kan bli 2,3 miljoner om det stannar på jackpotten. Varsågod Iris nu. Iris från Västra Frölunda. Apotekstekniker tidigare. Nej, jag vågar inte. Jo, titta nu. Ja. Titta. Stanna där då. En halv miljon. Jättefint. Ja. En halv miljon till Iris. Gratulerar till det. Och det betyder alltså att det är 1 miljon kvar här då som ska... Nu höjs den här jackpotten till 2,8 miljoner. Och publikjackpotten till 7,3 miljoner. Men där hade vi ju faktiskt sagt att det ska vara 7,5 och vi höjer den till 7,5 miljoner. Den delar vi upp nästa vecka till 75 gånger 100 000. 75 som vinner 100 000, det är finalen nästa vecka det. Och chans på 2,8 miljoner har den som vi nu lottar fram här. Nu ska vi lotta fram den som får spela nästa vecka. Jo, serienummer 18, 16 och lottnummer 38 036 såld i Väddö i Uppland. Väddö i Uppland. Du har alltså chansen på 2,8 miljoner i finalen nästa vecka. Jag tycker det är underbart när Magnus Ehrenstam i Jeppe det står. Nu är det finalen. Fantastiskt härligt. Det är bra Magnus. Nu ska vi se vem som vinner bilar. Bilar. Först kommer det två. Opel Astra Kombi, Rio Verde Gröna, 147 900 kronor, 1,6 extra utrustade. Och här har vi serienummer 1869 och lottnummer 27 987, såld i Malmö. Vi har serienummer 1841, lottnummer 32 236, såld i Grums. Kate Elvins orkester har chansen, såld i Grums. Vi fortsätter med Saab 900 jubileumsbilar, två stycken. 2,0 i, femdörras extra utrustade för 180 200 kronor. Embassy Blue heter färgen. Här har vi då serienummer 1823, lottnummer 46 871, såld i Södertälje. Serienummer 1826, lottnummer 40 466, såld i Vilhelmina. Finalen nästa vecka, ni vet vad vi har talat om. 75 gånger 100 000, en väldig massa extra bilar och allt vad det nu är för någonting. Till er har vi 50 extra bilar, olika modeller, 54 inklusive de ordinarie. Och pengar är det alltså. Kommer den bilden också? Kommer inte, bryr oss inte om den. Istället lyssnar vi på en annan goding. Och faktum är att den här låten var det Stefan Borg som inledde med. Erik Lim ska vara från Vikingarna, ska förstärka på gitarren den här gången också. För Vikingarna med Christer Sjögren tog över den så småningom. Men först på plan var Stefan Borgs med leende guldbruna ögon. Leende guldbruna ögon har jag förälskat mig i. Just dina guldbruna ögon, så blå kan det aldrig mer bli. Blickarna som du mig sänder tänder något varmt inom mig. Det är något härligt som händer, som drar mig till dig.
ger ro. Yeah. Leende guldbruna ögon har jag förälskat mig i. Just dina guldbruna ögon, så blå kan det aldrig mer bli. Leende guldbruna ögon har jag förälskat mig i. Just dina guldbruna ögon, så blå kan det aldrig mer bli. Så blå kan det aldrig mer bli. Ja, tack så mycket. Leende guldbruna ögon, den är en fantastisk låt som hur många som helst har dansat till under många, många, många år nu. Nu ska vi ta tredje bokstaven i bingobärarebusen. Kommer här. Helikoptern kommer med H som i Harald. H som i Harald. Och nu har ni alltså tre stycken bokstäver. Kommer en fjärde så småningom. CD-skivor idag som vanligt också till alla vinnarna naturligtvis. Och det är då Stefan Borgs fina CD tillsammans med Kate Elvins orkester och Bingolotto Jackpot 8. Men ni som nu skaffar den, där det finns en låt från varje orkester med på våren, kan inte vara med i den tävlingen som vi nu ska ha dragning i. För nu ska vi nämligen dra i den här Jackpot 8-tävlingen tre stycken som ska vinna Bingolottor. Ja, först de kommer sedan, 10x2 biljetter. Men nu ska vi dra tre, så kommer Bingolotto här ser du. Här kommer Bingolotta. Hej! Hej, kommer Bingolotta. Tre stycken som vinner resa till finalen nästa vecka. Två personer som har skickat in här. Gunilla Ganström, Stångjärnsgatan i Västerås. Två personer nästa lördag. Välkomna till finalen. Jag drar en till. Här har jag en. Och det är Gitte Andersson, Ekholmsvägen 12 i Örkeljunga i Skåne. Välkommen, två personer. Och den tredje har vi här. Det är Laila Kärdalen, Föreningsgatan 3B i Gällivare. I Gällivare. Välkommen, två personer. Gäster nästa vecka. Tack så mycket, Lotta. Tack så mycket. Det var fint och niger det. Ja, här går du. Och imorgon, förstår ni, då ska ni titta på dragningslistan. För där kommer det då 10 stycken som vinner två biljetter till Sound of Music med Carola och Christer Sjögren. Och det är alltså snabba ryck där, för jag tror att det är på nästa vecka på fredag man ska vara med där. Och 25 som vinner CD-boxar, Svensktoppen i våra hjärtan, som ni såg liggande där också för en liten stund sedan. Det är en fantastisk grej det också. 25. Imorgon är dragningslistan 11:20. Nu kommer treans bingo, en rad. Treans bingo i en rad. Och det är 100 kronor och det är tre lådor och en tavla. Här kommer första. Gustav 47. 47. Niklas 39. 39. Niklas 32, 32. Ivar 23, 23. Gustav 50, 50. Bertil 3, nummer 3. Olof 67, 67.
Bertil 12, 1, 2. Olof 75, 75. Bertil 1, nummer 1. Niklas 34, 34. Gustav 60, 60. Ivar 26, 26. Ivar 25, 25. Olof 70, 70. Niklas 31, 31. Bertil 7, nummer 7. Ivar 17, 1, 7. Gustav 49, 49. Olof 71, 71. Bingo! Nej, var det bingo. 20 rop, tillräckligt många som har fått 100 kronor på en rad. Och vi som inte har fått en rad, vi kan få två rader och tre rader sedan. Det kommer i den sista delen. Men en rad, 100 kronor. Grattis till det. Hallå? Hallå? Vem är du? Mats Olsson. Du sa att du hette? Mats Olsson. Från? Föllinge. Föllinge? Ja. Hej på dig Mats. Hej då. I Jämtland? Ja. En brunkulla? Ja. Ja. Nej, det är obrunkulla är det ja. Ja, det är det nu ser ja, du. Det är det, ja. Jag tror ni har ändrat det. Ja. Rickard, Ivar, Niklas, Gustav? Rickard. Rickard. Lyckotavla Mats. Du, Föllinge, det ligger alltså vid Jämtland, norr, söder, väster, öster eller Östersund? Det ligger 6,5 mil norr om Östersund. Norr om Östersund. Ja. Och där fanns det en väldigt fin skidåkare en gång i tiden. Vad hette han? Föllinge Persson, ja. Föllinge Persson. I förnamn hette han? Ragnar. Ragnar Föllinge Persson och ingenting annat. Jag tror jag har sagt fel på det tidigare. Ja, vi har en staty av honom här på byn också. Det förstår jag. Bor han kvar där uppe eller? Ja, då han bor inte så långt ifrån mig. Ja. Då ska vi se här, så du. Hallandskusten får du ta. Det kan väl vara skönt att ha lite södergrejer också på väggen. Det var inte dumt. Ska du ha 100 000 istället? Nej, du tack. Jag tar lådan. Ja, det är Signe Lindboms fina tavla. Hon bor i Vässigebro. Ja. Är det man snö där uppe? Ja, det börjar ju tunt nu. Uppe i fjällen finns det, men här är det ingenting kvar. Det försvinner. Ja. Jag var i Östersund i tisdag. Det var inget där heller. Nej, jag såg i tidningen att du skulle vara här. Ja. Nu kommer... En husvagn! Vilka är det som är där med Mats? Va? Har du hela huset fullt? Ja, min fru och sen har vi grannbarnen här, tre stycken, och så min äldsta dotter. Ja.
Är det frugan som skriker högst? Va? Är det frugan som skriker högst? Ja, det är alla som skriker. Ja, det är bra. Vi har husvagn nämligen, men nu kan vi byta upp oss. Jajamän, en Kaba Ametiski LE 190 500 i den värld. Jajamän. Och sen är ni välkomna hit nästa vecka och hämta den. Tack så hjärtligt. Hej då. Hej då. Hej då. Hallå? Ja. Vem är du? Ja, jag heter Monica Johansson. Från? Brastad. Nej, men Monica, hej. Ja, men du, det är min man Jan-Erik som har vunnit och han ska jag inte prata med dig. Alltså? Ja. Ja. Brastad. Jan-Erik. Alltså, kommer Jan-Erik nu? Ja, det är han som har vunnit. Ja. Han ville inte gälla, men han kommer här nu. Den här lej. Hej på dig. Det var ju fantastiskt. Det är alltså det är sonen till min granne där jag har min stuga i Brastad som har vunnit. Så ska det gå till. Ja, det är första gången. Ja, du ser. Hej Jan-Erik. Hej du. Vad ska du ha för nummer här? Ta nummer 4 då. Nummer 4 tar vi. Ja. Har du fått någon fisk där uppe nyss eller? Nej, ja, det var dåligt än. Det var bättre på den tiden när vi var ute tillsammans du. Ja, det var det. Då fick vi något. Fisk valar inte, men något annat fick vi. Nu kommer 4:an. Ja. Mat. Det var bra, Leif. Ja, visste du det? Kundkort laddat med 10 000 handlar mat för några av de 2 300 butikerna, du. Det tackar jag för det. Och så är ni välkomna till Göteborg, hela familjen, 28 och 29 juni. Ni ska på Liseberg naturligtvis i den allsvenska fotbollsmatchen i IFK Göteborg Malmö FF. Ja, det tackar jag. Välkomna och grattis. Tack så mycket. Hej då, hälsa hej. Pappa och mamma. Hej. Jag ska göra det. Hej. Hallå? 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 Vem är du? Ingel Karlsson. Från? Från Ljungsbro. Ljungsbro? Ja. Småland, Östergötland? Östergötland. Östergötland. Blåklinten. Närmast vilken stor stad? Linköping. Linköping. Ja. Då har du en låda här, ser du. Ja, tack. Vad ska du ta? Nummer 3. Nummer 3. Ja. Har du gjort något särskilt idag? Ja, vi har haft ett litet barnbarn här idag. Åh, härligt. En liten Mikael. Ja, ja. Är han hemma nu hos dig? Nej, han, mamma har varit hämtat honom nu ikväll. Jaha, så han får inte se på bingolotto? Jo, han tittar på bingolotto med mamma. Ja. Mycket. Hej då! Hej då! Hallå? Ja, hallå. Vem är du? Ingrid Elmer. Från? Från Gissenäs, Laxå. Från, vad sa du? Gissenäs i Laxå. Ja. Var ligger det, du? Nej, giss, ja. Har du någon stad i närheten? Jag är från Laxå. Du är från Laxå? Men jag är Gissenäs. Du är Gissenäs och är från Laxå. Vid en sommarstuga. Ja. Var ligger den här fina orten då, Gissenäs? Den ligger vid Skagen, mellan Åtorp och Finnrö. Jaha. Mm. Men du bor i Närke i Laxå? Jag bor i Närke i alla fall, ja. Vi tar en... En guldviva till Närke här, du. Jaha. Och du har en låda också. 1, 5, 10, 13 eller 15? Ja, jag tar 5. 5. Ska vi se här, ser du. Jaha. Är du beredd? Ja, då. Smycken och klockor. Ska vi se, ser du, vad du har vunnit. Du har vunnit den här fina klockan du ser på bilden. Du är värd 3400 kronor. Och dessutom får du välja smycken och klockor. Allt till ett sammanlagt värde av 10 000 kronor. Och så ser du fina cykelbilder där också. Det var ett cykelbild från Tour de France. De har också vunnit en resa för två personer till det här cykelloppet som går en lång helg i sommar nu till Frankrike. Oj då. Grattis. Bra. Tack ska du ha. Tack. Hej då. Hej, hej. Smycken och klockor för 10 000 och den klockan och en resa till Frankrike. Kan det bli bättre? Tror jag inte. Nu kommer Jörgen. Nu får jag fråga dig, Jörgen. Du är bäst på sprint eller långdistans? Sprint. Det är sprint. Ja. Det blir 15 kilometer som du ska bli olympisk guldmedaljör om några år då. Ja. Vad ska du ha för nummer? Nummer 1. Nummer 1. Han går alltså på nu ska vi se vad vi hittar den här värmländska blomman här då. Här har vi Värmland. En skogsstjärna. Skidgymnasiet i Torsby, men kommer från Töcksfors. Nu kommer nummer 1. Nöjesparken i Göteborg. Där är du. En veckoresa för dig och hela din familj till Göteborg, Nordens största nöjespark som i år är större och häftigare än någonsin. Bor på hotell vid Heden, går på nöjesparken, åker hur mycket som helst, Forsränning, Colorado, Flumride
Och säkerligen också den där hangover är säkert i full fart också. Det finns ju mycket artister och mycket som helst. Dessutom borde 5 000 kronor i fickpengar att sätta sprätt på Göteborg. Välkommen! Tackar. Välkommen! Nu handlar det om lyckonummer igen. Det här kan man vinna. Ja, nu handlar det om radio och tv, kök och tvätt, data, telefoni. Och vinsten väljer du ut hos någon av de två stora butikskedjorna. Den ena kedjan omfattar 17 butiker från Malmö till Karlstad och den andra 23 från Norrköping till Luleå. Och har du nu den rätta turen så bjuder du dig till närmaste butik och väljer för 2500 kronor ur det stora sortimentet. Du hittar säkert något som passar just dig. Lycka till! Då handlar det om två fyrsiffriga slutnummer, 2500. Här kommer första. 5894. Andra. 4374. Där har ni alltså de två fyrsiffriga slutnumren. 2 500 kronor har ni vunnit. Skicka in första sidan, adressen står på baksidan. Bingobärarebusens sista bokstav kommer nu. Pass på, här kommer den. I luftballongen kommer bingobärarna med U som i Urban. U som i Urban. Och då är det alltså alla barn mellan 0 och 12 år som ska skicka in, skicka förtryckta kort. Och gör ni rätt, det blir billigare så. Men ni får skicka vanliga, skriv adressen och missa inte det, adressen ser ni i nederkant här. Roland Cedermark var gäst hos oss här för ett tag sedan. Han skrivit åt att andra också, till exempel till Stefan Borsch och orkestern. Här ska vi nu avsluta andra delen. Vi kommer tillbaka om 5-6 minuter sedan med 5 röda rosor. Kom till mig en sommardag, förändrade mitt liv. Den dagen finns för alltid kvar i minnenas arkiv. Fast många år sedan dess har gått, vår kärlek lever kvar. Jag vet, du blir min lyckolott, det käraste jag har. 5 röda rosor vill jag ge till dig. 5 röda rosor i en bukett från mig. En för din trohet, en andra till en vän, den tredje för din skönhets skull och två för kärleken. Det finaste jag vet, det är att vakna upp med dig när morgonsolens ljus är klär till ny dag här hos mig. Då känner jag att ingenting betyder mer än du. Jag älskar dig, du bär min ring, ja så är livet nu. 5 röda rosor vill jag ge till dig. 5 röda rosor i en bukett från mig. En andra till en vän, den tredje för din skön. En stor bingoära mitt i alltihop och hälsa välkommen till den sista delen av dagens bingolotto. Näst sista sändning för den här våren, nästa vecka alltså jättestor final. 1 timme extra sändningstid, massor av pengar extra, 75 gånger 100 000 allt det andra. Vi har 54 bilar, vi har Lasse Berghagen på scen, vi har Mats Paulsson med en symfoniorkester. Vi har en fantastisk avslutning att se fram emot, missa inte det. Nu ska vi ha föreningsdraget. Bland alla föreningar, den här gången 12 035 föreningar. 12 800 brukar vi ha under högsäsong, men nu är det många föreningar som trappar ner sin verksamhet och är lite svårare. 12 000 föreningar, vem ska vinna 25 000 bland dem? Den föreningen kommer från landskapet Västergötland och heter
dansklubben Buggy i Ulricehamn. 25 000 till dansklubben. Grattis! Där ser ni inte bara idrottsklubbar utan det är också dansklubbar som är med här och säljer lotter. Fyra stycken föreningar ska vinna 10 000 kronor. Landskapen är de här. Västmanland, Småland, Hälsingland och Uppland. Och här kommer... Kom då! Surahammars SOK från Surahammar i Västmanland, Emmaboda IS från Småland, IFK Gnarp i Hälsingland och Fjärdhundra sportklubb i Fjärdhundra i Uppland. 10 000 får ni var. Och ett diplom, ett jättefint diplom som ni kan hänga på väggen någonstans där det passar. Vi har 10 ytterligare båtar som vi ska lotta ut, det ska vi köra nu. Vi har en vinst till, tack för det Sverre. Han gjorde så här, Summer Game också. Vi har en förening som ska vara med i Summer Games också i Stockholm som är sista veckan, första veckan i juli. Här kommer den föreningen från Bohuslän och föreningen heter Munkedals SOK. Får skicka 6 personer för resa upp eller fritt deltagande i Stockholm Summer Games. Det är tjejer och killar mellan 10 och 18 år som är med där ifrån 19 olika idrotter och 20 olika länder. Välkommen Munkedals SOK. Nu ska vi se vilka som vinner båtar. Nu är det båtar. Här kommer de 5 första utav de sista båtarna. Serienummer 18 18, lottnummer 15275, Mariestad. Serie 18 21, lottnummer 30836, Västra Frölunda. Kommer nästa. 1855 och lottnummer 48430, Smedjebacken. Serienummer 1847, lottnummer 38911, Enskede. Serienummer 1817, lottnummer 37634 i Stockholm. Ytterligare 5 båtar. 5 båtar kommer här, ni känner till dem nu. Vilken typ av båtar? Det är alltså en 4,5 meter stor båt med 6 hästkrafters aktesnurra. Här kommer det första serienumret här. 1814, lottnummer 22691 i Kinna i Västergötland. Serie 1862, lottnummer 14579. Figeholm som ligger i Småland. Serienummer 1866, lottnummer 42044, Gunnarskog. Serienummer 1828, lottnummer 39293 i Knislinge, Skåne. Och slutligen 1844, lottnummer 57879 i Norrköping i Östergötland. Gratulerar! Nu ska vi gå till återvinsten. Återvinsten och dra ur tunan här, förstår ni. Och nu ska vi lägga ut en fin bild här. Den är från Kosteröarna. Och ett av projekten inom återvinsten gäller Västerhavets djupområde. I Västerhavets djup mellan Väderöarna och Koster finns Sveriges kanske mest unika djursamhälle, står det här. Det här unika djurlivet behöver skyddas för framtiden och det hjälper ni med tack vare återvinsten hjälper till med det. Och Kosteröarna ligger ju i Bohuslän, det vet ni. Nu ska vi se. Bland alla er som är med i återvinsten, vem som vinner 100 000 idag? 100 000 kronor. 2,50 kostar det, det finns där ja. Jimmy Edlund, kär av Eriksson, Lidingö. Jimmy Edlund, Lidingö. 100 000. 50 000. 50 000. Stina Svensson, Gyllenflyktsvägen 25 i Skoghall i Värmland. 50 000 ytterligare. Har vi där Greta Gustafsson, Gamla väg 98 i Fjälkinge, Kristianstad där nere. 25 000 har vi här. Marianne Lovén, Listvägen 16, Haninge. Gratulerar. Och 25 000 längst bak här. Hittar vi en 25 000 kronors vinnare också. Där ja. Maria Nordberg, glasförgyllaren 34 i Staffanstorp. Gratulerar.
Imorgon i dragningslistan är det många vinster också. Kolla det, ska ni se. Ni ser det vad som ligger ute. 5 kedjelösa cyklar, 4 friluftsutrustningar, 25 mat och 30 naturlitteratur. Och nästa fredag inför finalen, nästa lördag, kommer en att vinna naturupplevelse för 20 000 och 5 vinner 10 000. Det kollar ni på fredag det. Vet ni vad det är för dag idag? Det är klart ni vet. 17 maj. Det är Norges nationaldag. Och vi gratulerar alla norrmännen till den fantastiska nationaldagen som ni har. Det är en yra i hela Norge och vi ska försöka bidra det nu bland våra här också genom att skicka 5x2 personer på en resa längs Hurtigrutten med MS Funkal. Nu ska vi se vilka som vinner det. Värda 25 000 resorna. Norska fina Hurtigrutten. Serienummer 1835, lottnummer 42 572, serienummer 1821, lottnummer 10 296, serienummer 1838, lottnummer 58 089, serienummer 1869, lottnummer 39 361 och serienummer 1837 35 338. Titta på de här numren. De är sålda i Örebro, Västra Frölunda, Ängelholm, Stockholm och Härnösand. Härnösand. Grattis. Nu är det hög tid att spela bingo igen. Nu gäller det treans bingo. Två rader. Pass på nu. Två rader. Och de som får två rader ska ringa. Nu är det bara ni som får två rader som ska ringa. Och titta nu på de här numren så ni vet att ni har fått med alla när ni var i telefon efter en rad. Och får man två rader nu så vinner man 200 kronor. Och här kommer nästa nummer. Bertil 2, nummer 2. Niklas 44, 44. Niklas 41, 41. Gustav 55, 55. Bertil 10, 1, 0. Ivar 20, 2-0. Gustav 46, 4-6. Ivar 22, 2-2. Olof 66, 66. Olof 73, 73. Bingo! Nej, var det färdigt. Det var inte i närheten utan två rader. Ni som har fått två rader har vunnit 200 kronor. Och ni har chans att få tre sedan. Och vi som inte har fått två rader, vi kan också få tre. Så vi ska inte ge upp. Nu ska vi se vilka som vinner 5000 kronor. Det här kan man vinna. Ja, nu gäller det 5000 kronor resor och väl nu en som passar just dig. Temaresa i Sydfrankrike, rundresa med god mat och dryck och massor av naturupplevelser. Cypern, stället för hela familjen och barnens verkliga favorit med härliga bad. Kryssning i Medelhavet. Förutom Mallorca besöker du 6 olika städer i västra Medelhavet. Och Sardinien, Medelhavets näst största ö med små charmiga gator och spännande historia. Du väljer själv. Lycka till!
Och nu är det 5 stycken hela lottnummer man ska ha, oavsett serie. Inte bara de 4 sista, utan 5 hela lottnummer. Här kommer första. Har ni det här numret? 49 458. Har ni vunnit resor? 5 000. Likadant om ni har det här. 21 932. Eller det här. 51 536. Eller 38 467. Eller 49 780. Där har ni de 5 nummerna, oavsett serie, som har vunnit 5 000 kronor resor. Och som vanligt, skicka hit första sidan till Göteborg så får ni presentkortet, så går ni och löser in det och reser någonstans. Hallå, hallå! Ja, hallå. Vem är du? Folke Göransson i Sandviken. Hej på dig, Folke. Hej. I Sandviken. Och det ligger i Gästrikland, va? Jajamän. Liljekonvalj tar vi. Det är eran blomma, det är du. Det visste du. Ja då. Ja. 10, 13 eller 15? Nummer 15. Nummer 15. Hur gammal är du? Ja, jag är över 50 i alla fall. Ja, var du med på Sandvikens IF storhetstid i fotboll? Nej, men min svärfar var med och spelade i SF. Vad heter han? Allan Palmqvist. Palmqvist. Ja, han är nog ändå lite tidigare där. Ja, på... Stig Tjofsen Olsson och Kurt Karlman, ja. Och Fredrik Eklöv, alla de här. Ja, de Va? Var lite senare. Ja, de var lite senare. Nu kommer 15. Kläder. Ja, Folke. Tack. Ja, tack. Kläder för 15 000, så du modet hela familjen och kläder för alla åldrar. Och här kan du se vilka kavajer Gunde och Vendela har på sig. Ja. Det är svårt att se, svårt att se vad de hade på sig där borta, men de hade i alla fall kavajer. Du får nämligen en herr- och en damkavaj förutom 15 000. Och det finns 100 butiker från Trelleborg i söder till Kiruna i norr att välja. Ja, tackar. Grattis. Tack. Hej då. Hej. Hallå? Ja, hallå, ja. Vem är du? Sixten Bergman. Från? Alunda. Alunda? I Uppland. I Uppland, ja. Kungsängs Liljans. Och då väljer du, förstår du, 10 eller 13? Ja, det blir 10. Det blir 10, det var givet. Ja. Helt givet nummer 10. Ska vi se. Kommer här. Möbler. Möbler. Hur bor du? Jag bor i på en... jordbruk. Ja, ja, men titta här vilka fina möbler du kommer få. Kvalitetssoffa och fåtölj. Möbler helt i skinn. Och marmorbordet får du till. Och det är likadana möbler som vi sitter i där, så du. Du ser hur de njuter. Ja, det ska bli fint. Det blir fint. Ja, det blir jättefint. 40 möbelhus från Anderslöv i söder till Kalix i norr finns det att välja på. Har du jordbruk? Jag är jordbrukare, ja. Hur många kor har du? Ja, vi hade 33 kor till förra året, men nu är vi utan. Har du inga kor nu? Nej, nu har vi bara ungdjur. Bara ungdjur. Du har gått över på det. Men den är gamla, du var jordbrukare förr i tiden också? Ja, förr i tiden. Jag har varit det i 30 år. Där man hade lite av varje. Grisar, ja, och kor och hästar. Grisar och kor. Visst är det härligt? Det är det är det bästa som finns. Ja, men det är svårt att driva det där familjära idag, va? Det ska vara lite mer rationellt. Ja, det är familjärt kan det vara, för att det är rationellt. Alltså det kan det, ja. Ja, ja. Ha det så bra, Sixten. Tack för det. Hej, hej. Hallå? Ja, hallå. Vem är du? Jo, Åsa Karlsson. Från? Från Vänersborg. Från Vänersborg? Ja. Det sa du, ja. I Västergötland. Ja. Välkommen, Åsa. Ja, tack. Nu tar vi en ljungblomma till dig. Och du har nummer 13 där nere. Det är inte mycket annat att välja på. Nej. Har du varit ute något idag? Ja, då. Vad har du gjort då? Jag har varit på ute i trädgården. Ja, hur ser det ut i din trädgård just nu? Ja, så där. Så där? Ja. Ja. Är det några blommor som växer lite fint och så? Ja då. Ja. Har du satt och sått grönsaker och sånt också? Nej, det har vi inte gjort. Sånt har du inte. Eller ska du göra det? Nej. Du funderar där i 10 sekunder. Nu kommer 13. Ja, tack. Stegen, Åsa. Stegen, är du med? Du får svara, men jag hör att du finns med. Ja då. Du har vunnit kaffe för ett helt år och ett Värmlandsäventyr. Och sen vinner du resor antingen för 3 000 eller för 10 000. Och sen fortsätter du till steg 3. Där finns datorpaket för 23 000. Och så finns det en fax, färgskrivare, kopiator för 8 000. Och får du något av det får du fortsätta till nästa steg. Där finns det mat för 25 000. Och kläder för 10 000. Och får du rätt där går du upp till översta steget. Där finns det en Opel Vectra Kombi GL. Nu har du chansen. Vi börjar här nere.
Kaffe för ett helt år och så ett Värmlandsäventyr. B eller C? Bertil. Bertil. 3000 eller 10000, vi får se. 3000 resa. Men du får fortsätta. David, Erik eller Filip. I en är det datorpaket för 23000. I en är det en fax, färgskrivare, kopiator för 8000. Och så är det en tredje nit. Vilken tar du? Erik. Har du sett vilken otur? Ja. Va? Du har vunnit telefonkort, 4 stycken, t-shirt, handduk, kylbäck, strandmadrass, 3000 resor, kaffe för ett år, ett Värmlandsäventyr. Där hade du datorn nu. Ska se vad bilarna var här uppe också så vi ser att de fanns på plats. Där hade du en. Och där hade du en. Men det var bra ändå, va? Jo då. Hej med Rosa! Ja. Hej. Nu ska vi över till scenen igen och nu ska vi lyssna jättenoga för den här ska testas till Svensktoppen. Här kommer När kärleken såg dagens ljus. Kärleken såg dagens ljus. En kryning i ett sommarhus. Det var du, det var jag. Allt förändrades den dag när kärleken såg dagens ljus. I dina ögon fanns ett svar och glöd som bara eldar har. Som ett brus sande hav vi både tog och kav när kärleken såg dagens ljus. Från havet så hörde vi vågornas sång. Jag kysste din mun gång på gång. När vindarna viskade kärlekens namn så vilade du i min famn. Kärleken såg dagens ljus. En gryning, ett sommarhus. Det var du, det var jag. Allt förändrades den dag när kärleken såg dagens ljus. Kärleken jag har till dig brinner evigt inom mig. Ja, du tände en dröm och du viskade mitt namn när kärleken såg dagens ljus. Ja, du tände en dröm och du viskade mitt namn när kärleken. Tack för det, Stefan. När kärleken såg dagens ljus ska testas till Svensktoppen. Vilka ska sitta i soffan och fåtöljen i finalen nästa vecka? Jo, det ska. Välkommen Gerd Åberg, Ljunghagsvägen 6 i Linköping, Östergötland. Välkommen säger jag också till den här. Otto Nilsson, Fastlagsgatan 47 i Göteborg, i Kortedala. Och så har vi en som ska sitta i fåtöljen. Och det har vi en här. Och han heter Erling Wiklund, Florastigen 6 i Norrköping. 2 stycken ifrån Östergötland och en ifrån Göteborg. Välkommen. Vi ska nu se vem som får chansen på lådan. Lådchansen. Här måste man vara hemma. Och ska man kunna svara på vad det ligger i den lådan som vi slår fram. Ska vi se.
Hallå, ja. Är det Ingvar? Ja. Hej. Hej. Ingvar Johansson i Kil i Värmland. Ja, just det. Jag välkommen. Ja. Tittar du på tv? Ja, jag tittar på tv, ja. Har du följt programmet? Jajamän. Då har du chansen nu. Du har vunnit lådchansen, ser du. Jaha. Då ska vi slå. Ska du berätta för mig, vad är den här lådan? Så får du det innehållet. Vad är det för någonting i låda? 11. Är det låda 11? Det är godis. Är det godis? Ja, jag sitter på det. Det var en liten dotter eller son som sa det, va? Ja, det är barnbarn. Det var ett barnbarn, ja. Nu ska vi se. Det är godis, ja. Ja. Och då har du alltså vunnit 20 kilo av Sveriges mest sålda chokladgodis, du. Ja, plus en resa för två personer till New York i Amerika. Ja. Gratulerar. Tackar, tackar. Hej med dig. Hej, hej. Hej, hej. I sista momangen där så blev det en resa till Amerika också. Det är bingolotto i sin pryd och det. Nu ska vi spela tre rader i treans bingo. Nu gäller det. För nu är det färgchansen på gång också. Här har ni alla nummerna som har gått hittills. Och nu gäller det alltså tre rader i treans bingo. 500 kronor. Här kommer nästa nummer. Och nu är det bara ni som har tre rader som ska ringa och ta med lotten till telefon. Bertil 6, nummer 6. Gustav 58, 58. Niklas 36, 36. Ivar 30, 30. Niklas 42, 42. Ivar 29, 29. Olof 64, 64. Bertil 9, nummer 9. Bingo! Nej, nu satt man bra till här. Skulle bara ha en till. 500 kronor alla ni som har fått ihop tre rader. Kontanta pengar. Och nu finns det sådana som borde ha fått en rad inom rätt tid och två rader och tre rader. I så fall har ni vunnit 800. Går ni hämta pengarna kontant här. Nu ska vi alldeles strax ha lite telefonsamtal på färgfemman. Men först ska jag anropa Jessica Bergqvist. Är du med, Jessica? Ja, jag är med. Du bor i Stockholm? Jag bor i Stockholm. Var någonstans? Ja, jag bor på Söder. Du bor på Söder? Ja. Och nu har du 25 olika nummer, 5 olika färger och så länge du får olika färger får du fortsätta. Du känner till detta? Ja, då, det gör. Alla röda är bilar. Varsågod och börja. Okej, du börjar med nummer 7. Nummer 7. Resor för 10 000 blåa. Okej. Och sedan? Ja, då tar vi nummer 17. 17, ingen blå nu du? Nej, ingen blå. En Opel Corsa Swing. Och sen tar du? Ja, nummer 22. 22. Inte rött eller blått? Nej. Gul mat, 25 000. Och sedan? Ja, nummer 21. 21. Inte blå, röd eller gul. Grön TV, video och stereo, 15 000. Och sedan? Ja. Då tar jag nummer 8. Det är väl lila vi har kvar också, tror jag. Ja. Ska vi se. Den var gul, den vänder vi tillbaka. Okay. Ska vi se vad du fick här. Du fick alltså resor 10 000, en Opel Corsa Swing. Du fick tv-video för 15 000, du fick mat för 25 000. Och du är jättevälkommen hit nästa vecka och hämta din bil. Ja, tack så mycket. Hej med dig, Jessica. Hej då. Hej då. Hej. Hallå? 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 Vem är du? Margarita Rinaldo. Margarita Rinaldo. Var bor du? I Nybro. I Småland. Välkommen. Ja, tack ska du ha. Varsågod och väl. Tack. Vad tar du? Jag tar nummer 4. Nummer 20? 4. 4? Ja. Ja.
Rese för 35 000. Och sen tar du? Och sen tar jag nummer 12. Nummer 12, ja. Inte blå nu. Det var den nu. Då vänder vi tillbaks resorna där. Nu fann du rese för 35 000. Det var väl bra? Tack ska du ha. Hej med dig. Tack. Hej, hej. Hej. Har vi någon mer som ringer? Ja. Hallå, vem är du? Siv Hillberg. Vad sa du? Siv? Hillberg. Från? Torsåker. Torsåker? Ja. Det ska jag till Sommarö, vet du det? Nej, jo, det vet ja, jag. Ja, det vet jag. Mm, det har jag hört. Siv, det tror jag är någon gång i juli. Man ser, man kommer ihåg. Vad ska du ha för nummer? Jag vill ta 12 först då. 12, den tog du direkt, ja. Ja. Rese för 50 000. Och sen då? 8. 8? Mm. Inte blå. Du fick mat för 10 000. Den visste du också. Ja. Och sen? Ja, nummer 6. Nummer 6. Inte gult eller blått. En Saab 900. Och sedan? Ja, åh, vad ska vi ta nu då? 13. 13. Rött, blått eller gul ska det inte vara. Där fick du en blå till. En Saab 900, mat för 10 000 och rese 50 000. Och välkommen hit på lördag och hämta din bil. Tack så hjärtligt. Hej då. Tack, hej. Hej. Vi ska nu se vem som ska få spela på telefon i finalen hemifrån. Kommer här. Serienummer 1851 och lottnummer 16431 såld i Örebro. I Örebro. Och det är klart att vi måste påpeka en gång till. Nästa vecka stor säsongsfinal med en massa extra grejer. 50 extra bilar och de fyra ordinarie, det ser ni här. Massa extra pengar. 75 gånger 100 000, 100 gånger 25 000, 200 gånger 10 000 och 40 västindienkryssningar. Lasse Berghagen och Mats Pålsson. Och en timme längre sändningstid. Vi håller på till klockan 22. Det är finalen nästa vecka det. Då ska vi se då vem som vinner Bingolotto jorden runt. Bingolotto resa jorden runt. Här ser ni här, ja. Man ska passera alla de här världsmetropolerna runt om i världen. Den resan ska man ha serienummer 1864 och lottnummer 39 066 såld i Klippan i Skåne. Och innan vi nu spelar på superchansen klöverhjulet ska vi se vem som kommer hit i finalen nästa vecka och får spela på samma hjul. Här kommer serienummer 1843 och lottnummer 21556 såld i Avesta i Västmanland. Välkommen. Ni som har vunnit bilar och ska spela på julen, hör av er redan på tisdag. Tänk på att det är helg nu på måndag. På tisdag ska ni höra av er. Nu ska vi fram och spela på julet här. För här står Togge Skott tillsammans med kompisen Gunnar. Gunnar Berglund. Togge, din lyckokis står det här. Nu ska du till loket och dra hem en massa flis. Sen vänta frukost i Paris. Lycka till, önskar arbetskamraterna. Varsågod. Levi, nu trycker vi igång. Och så länge det blir klöver så fortsätter vi. Första är stannat. Minsta det kan bli 1 miljon. Det är de där ljusblåa utan klöver. Togge är alltså drygt 30 år. Jobbar på Saab. Det blir bara ett slag, va? Men det blir... Nej, det blir 500 000. Vi trycker igen. Tryck igen. Det kunde ha blivit 3 miljoner på ett slag, men det kan ju bli mer nu. Vi ser hur han ser ut. Ja, det är lite vit ut i ansiktet där. 500 000 har du. Och nu har du dessutom... Nu har du 1,5 miljon. Nu börjar kompisen vädra morgonluft också. 1,5 miljon. Och... 2,5 miljon. 2,5 miljon. Vi trycker. Och nu har jag en känsla av att det inte blir mycket dans efteråt, för nu rinner tiden iväg här. Nu får ni skynda och dansa där hemma under tiden här. 2,5 miljon har du. Och nu har du 3,5 miljoner. Tryck. 3,5 miljoner. Ha, ha, ha.
3,5 miljoner. Nu har du 4 miljoner. Undrar vi inte det Miss Universum efter oss i tv, det får utgå. 4,5, eller var det 4? 4 miljoner, ja. 4 miljoner har vi. 4,5 miljoner. Fyra och en halv miljoner. 5,5 miljoner. Gratulerar. Grattis. 5,5 miljoner. Sluta den här näst sista sändningen. Nästa vecka, jättestor final. 18.30 börjar, vi håller på till 22.00. Varje gång jag ser dig, Dag Myhrer sjunger sista låten. Vi hinner dansa i några steg i alla fall. Tack för ikväll. Slår mitt hjärta dubbelslag. Jag vill att vi ska träffas, bara du och jag. Ja, vi kan gå på bio eller gå på kompis om du vill. Det spelar ingen roll, bara jag får sitta till min del. Bingolotto presenterades av ICA-Kuriren förra veckan och Löfbergs Lila. Oh.